Tjenare på er! Välkomna tillbaka till BSB Homebrew. Mitt namn är Jonas. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det faktiskt riktigt, riktigt bra. Dagens film då? Jo, det är så här att för 2 helger sedan så var jag och Fia, min sambo, vi var ner till Örebro. Vi hade tänkt att vi skulle ha en schysst helg för oss själva. Vi har varit ganska mycket nu på jobbet. Så vi bestämde oss för att göra en coronasäker weekend i Örebro. Där vi skulle bo på hotell och gå på ensam spa och gå ut och på lokal och testa lite schysst öl och sådär. Och när vi ändå var i Örebro så visste ju jag att här finns det ju en hembryggningsbutik, nämligen ölbryggning.se. Så att jag gjorde som så att jag skickade ett mail till dem och frågade om det var okej att komma förbi nu när det är corona och sådär. Och de svarade och sa att det var helt okej att komma förbi till butiken. Så vi åkte dit på fredagen och vi snackade. Vi var där i säkert 2 timmar och vi fick se lite grann hur det såg ut där. Och det var en väldigt positiv händelse. Och när vi ändå höll på där så snackade vi lite grann om... jag talade om att jag hade min lilla kanal här då på YouTube. Och då var de lite intresserade och så... vi snackade ihop oss lite grann och så kom vi fram till att vi kör ett litet samarbete. Så att de presenterade lite grann för mig vad, hur de tyckte att vi skulle lägga upp det. Så att jag fick en hel del malt av dem. Närmare 40 kilo ungefär, cirka sådär. Så att filmer som kommer framöver här kommer att innefatta lite reklam ifrån ölbryggning.se. Malten i fråga var Simson. Golden Promise bland annat, och sen var det lite andra specialmalter som vi ska testa. Den här Golden Promise som jag tänker använda i humlestinna öl har en EBC på 2, alltså ganska låg färg på. Vilket är väldigt, väldigt bra när du vill få en gulaktig nejpa. Om du har lite högre EBC så får du, den går lite mer åt det orangea, lite mörkare. Så att det ska bli jätteintressant att testa. Och jag gjorde en liten intervju med Claes. Så jag tänkte vi skulle kolla på en... Claes, det är en av... vad ska man säga? Ägare eller... som jobbar där i butiken då. I alla fall så jag gjorde en intervju med han. Så vi tar och kika på den. Och sen kommer jag berätta lite grann om de här prylarna som ligger på bordet. Som jag fick med mig hem. Eller som jag köpte helt enkelt. Så att... jag fick ett bra pris på de här. Så jag ska prata lite om dem efter vi har kollat på intervjun med Claes. Så vi ses om en liten, liten stund. Ja men sådär, då är vi i Örebro på ölbryggning.se. Vi ska väl gå in här och kika lite grann hur det ser ut här. Vad som finns i denna lilla butik. Så vi tar väl och vänder på kameran och går in och kollar. Här är ölbryggning.se. Vi är inne här och kikar. Här har vi Claes. Tjenare! Allt väl? Jättebra! Ja. Jo, det är fint. Jag tänkte det skulle vara kul att komma hit och kika lite grann hur ni har det. Superroligt att få komma. Ja. Och här bryggs det öl, säger jag. Ja, vi fick lite fredagsfeeling. Så vi satt på en ESP här i morse. Ja, kul. Vi satt i dags och chilla. Ja. Hur länge har ni haft den här butiken öppen? Vi öppnade 6 september förra året, så okay. 2019. Ja. Så det börjar ju bli 1,5 år, riktigt. Men... Trevligt, trevligt. Ja, ni verkar ju ha det mesta så att säga. Ja, det tycker jag. Allting som finns på nätet finns ju i butiken. Ja. Så vi kör ju nätbutik också. Så, men vi gillar ju när man kan ta och känna och klämma saker. Absolut. Så då tänkte vi att vi behöver bygga en butik. Det är superkul. Ja. Och ni, är ni 3 stycken som håller? Ja, vi är 3 är vi som kör här. Så nästa dels av tiden så gör vi kunder och packar ordrar. Ja.
ja, hur ser kundunderlaget ut? Är det liksom från hela Sverige eller är det Norden? Eller? Det är nog hela Sverige, framförallt via webben, och så har vi verkligen från norr till söder. Okay. Här är det fysiskt i butik, som vi ju upptäckt att det är många som kommer och är tar det som utgångsmål. Mm. Så det är många som kommer hit som har åkt 15-20 mil. Det är inte alls vanligt. Ungefär som jag. Ja, precis som du. Ja, exakt. Ja. Så är det kul som tusan. Nej, tanken var ju det att vi skulle hit och göra en helg i Örebro, och då, det första jag gjorde det var ju att titta, finns det någon hembryggningsbutik? Ja, och då fanns ju det här. Ja, då tänkte jag, kan det vara kul att komma hit och kika? Ja, det är ju superroligt om ni vill göra det. Absolut. Ja, är det någonting du vill? Nej, alltså vi finns här. Allting finns i butiken som finns på webben, men vi är alltid supervälkomna att dyka in. Och vi krossar alltid malten på beställning, och vi hjälper till att plocka upp recept och sånt. Ja. Skulle ni vilja kika mig så är ni supervälkomna. Ja, det är ju perfekt. Nej, men vet du, jag går runt där och filmar lite grann i butiken. Absolut, och så... Och skulle det vara någonting så inte ja, absolut. Ja, då säger vi så. Tack, tack så mycket. Tack. Ja, precis. Så blir det en ja, här finns det ju allt, så att säga. Det är bara att kika. Det är mycket Kegland-produkter. Fantastiskt. Ja. Så vill ni liksom köpa grejer så finns det då gott om saker här, kan jag säga. Här har vi lite mera prylar. Här har vi humlekyl. Massa olika gästsorter. Helt schysst. Cidersatser. Hard seltzer. Massa schyssta ölkit. Jo, den var ju superbra. Nej, men så det var väl lite grann. Vi kan gå in här och kika lite grann i malt. Humlebäskan tog av lite grann. Okay. Och gästen var ganska schysst dominerande. Intressant utgörning. Här finns det ju ja, exakt. Simson. Golden Promise. Ja, men det är bäst liksom. Vi säger väl så. Så får vi höras en annan gång. Ha det gött. Ja, men då så. Då är vi tillbaks igen. Ja, som ni såg där så var det ju en ganska stor och trivsam butik. Det fanns det mesta. De har ett showroom som man kan... Ja, de brukar ha lite bryggningar live då på plats. Så att man kan få se hur ett bryggverk fungerar. Och ja, då man kan ställa frågor och sådär under tidens gång, så att säga. Och de har väl den här filosofin där på ölbryggning.se, att de menar på att om man nu ska sälja någonting så ska man ju kunna få chansen att känna och klämma på dem och på grejerna, så att man får se dem i action, så att säga. Så att det är väl en sak som är väldigt, väldigt bra där, tycker jag i alla fall. Och när vi var på plats där så hade jag spanat in några prylar som jag verkligen behövde. Så att jag köpte på mig lite saker där till ett väldigt bra pris. Här har vi ett kit som jag har varit spänt på att testa länge. Nämligen Hard Seltzer. Hard Seltzer, det är, ja, jag skulle ha påstått att det är någon form av lågkalori alkoholdryck. Nästan lite grann som en alkoläsk, fast, eller ja, cider eller vad man nu ska se det. Det är i alla fall en smaksatt dryck som är helt klar. Alltså, transparent. Och jag har ju testat några hard seltzer från Systembolaget, vilket jag tycker har varit lite trötta och tråkiga.
Så att jag är spänd på att testa och få se hur ett kit blir när man gör det själv. Det är från Mangrove Jacks i alla fall. Och Mangrove Jack har jag gjort några sidokit ifrån, så att det bör inte vara några stora problem att göra en sån här. Det här är på, det blir på 19 liter och det är en ananas smak på det här. Så där kommer en film om det. Pris på det här kittet kan jag lägga upp här i skärmen så ni får se själva. Sen har jag köpt en digital termometer. Jag har ju alltid haft en sån här klassisk kvicksilvertermometer som man har stoppat ner i sin vört och kollat temperatur eller kollat mäsk och sådär. Så att, jag såg att de hade den här och slog jag till på en. Det är en Inkbird. Den startar när man drar ut den här proben här. Så då, man kan växla mellan Fahrenheit och Celsius och allt så här. Så att den är laddbar via USB. Och den ska vara IP-klassad. Jag tror att det är, vi ska se vad som står på baksidan. IPX5 är det. Så att den ska ju tåla vattenstänk och kanske att den kan tåla vatten om man skulle råka tappa den i någon vätska så att säga. Så då är ingen risk att den går sönder så att säga. Sen har jag köpt en Hävert. Jag har ju haft någon sån här i plast och de där brukar ju gå sönder efter ett par år. Det här var visst en i rostfritt, en automatisk historia. Eller automatisk är det väl egentligen inte heller, utan det är så här, normalt när man har en Hävert så är det att man blir den här pumpmanövern då. Men den här sitter det som en glaskula med en fjäder i, och så att när du stoppar ner den här i vörten eller i vätskan nu, vilken du ska flytta då, så bara ruskar du den lite grann så här, så då sätter pumpflödet igång. Och så är det en silikonslang till det. Det kan vi testa lite längre fram här. Pris på denna produkt kan jag också lägga upp här i skärmen så att ni ser det. Sen nästa produkt. Det här är en så kallad flow stopper. När man ska föra över sin öl till fat så har man ju ibland väldigt svårt att se eller veta hur mycket man har fått över så att säga. Om du inte har graderat hinken eller något sånt där, så att det kan vara svårt att veta när ditt fat är fullt. Den här ska visst vara till hjälp för det. Du kopplar på en vanlig gaskoppling. Helst ska det vara en som är rak. Så att nu har jag en som är vinklad. Så att sätter du på den här på faten nu så blir den ju vinkel så här. Den ska ju helst vara så. Det finns ju raka såna här, så det ska jag skaffa. Och det finns en liten, Keglen har släppt en liten film om just den här, så det kan jag väl lägga upp som ett litet kort här i skärmen. Eller om det är på det, någon utav sidorna här. Så att, vill ni se hur den funkar? Men i alla fall, det är som en liten silikonkula här som när det blir fullt i fatet så blir det liksom det sprutar till här, så blir det stopp. Och då är fatet fullt. Då kan man bara plocka loss den här, så vet man att då har du fyllt ditt fat. Så att det här ska bli intressant att testa. Visst! Det var väl inte så mycket mer att säga än att jag är jätteglad att vi fick till den här lilla dealen då. Så jag menar, får man närmare 40 kilo malt så är det klockrent. Och det är bara att tacka och ta emot helt enkelt. Så kommande filmer här när det är lite bryggning, om jag ska göra någon humlestinhistoria, så är det sponsrad malt ifrån ölbryggning.se. Gå in och kika där får ni se. Och malten som jag sa är Simpsons. Med det sagt så vill jag tacka er alla för denna lilla stund. Och så får vi ses en annan gång. Ha det så gött!